Você está no brinca, se chora de olho. Você fica com um spike, Yara. Nem! Nem! Já vi a tua curva! Tria pro céu. 15 flög, jag har allt på kameran. Jag har inte riktigt. Ska vi vänta på 15 eller? Nej, vi skiter i det. Har rage quit då. Fan att jag missade hans flygning. Ja, jag har det så riktigt. Flög han mycket? Nej, han typ också buggar in, alltså som att man buggar in i staket och gör en loop och så utanför. Så ser man det komma på två hjul där. Jo.